Att det är jätteroligt att vara tillbaka här. Jag har ju studerat här själv och jag har tjänstgjort som lärare, så att jag tycker alltid att det är roligt att vara på försvarsskolan. Ser fram emot att få lite frågor och sånt där. Mm. Då hälsar vi liksom välkomna på riktigt. Varmt välkomna hit till Försvarshögskolan. Jag heter Henrik Karlsson och arbetar till vardags som utbildningsansvarig på Folk och Försvar. På Folk och Försvar så arbetar vi ganska aktivt med att försöka väcka engagemang och intresse för frågor som handlar om fred, frihet och demokrati. Och en särskilt viktig målgrupp som vi arbetar med, det är unga människor. Och därför så jobbar jag särskilt i ett projekt som har som målgrupp 18-30 år. Och där har vi nu en mängd olika verksamheter som vi själva och tillsammans med andra nu driver. Ett sådant projekt som vi är jätteglada för att kunna göra, det är ett samarbete med Försvarshögskolans studentkår, som är några av er såklart, som vi kallar för samtal med. Och det är det som vi ska ha här idag helt enkelt, ett samtal med. Vi prövade det här konceptet i våras och då hade vi försvarsministern Karin Enström här på besök. Och det var väldigt trevligt och lyckat. Och därför hoppas vi nu på att en gång i månaden kunna genomföra ett sånt här samtal med då under hösten till att börja med, så får vi se hur det blir sen till våren. Så ett tack till Försvarshögskolan och Försvarshögskolans studentkår då för att vi har fått möjlighet att göra det här samarbetet med då. Det är väldigt bra. Vi ska ha ett samtal med här idag och den vi ska samtala med, det är Johan Victorin. Johan Victorin är, som ni såklart känner till, en av Sveriges mest uppmärksammade försvars- och säkerhetspolitiska debattörer. Och syns inte minst i sammanhanget att han är redaktör för Kungliga krigsvetenskapsakademins blogg Försvar och säkerhet, där han också är ledamot i akademin. Jag hade tänkt att jag skulle börja med att fråga, vad var det som liksom fick dig, Johan, att liksom komma igång och skriva? Så jag tänkte att vi kan väl ändå börja där. Varmt välkommen hit, jätteroligt att du är här. Och jag tänker, du är ju nu då en av de debattörer som syns när vi pratar försvars- och säkerhetspolitik i Sverige. Ett ämne som växer och blir allt mer intressant och spännande. Men du har ju berättat att du har ju hållit på med att skriva i många år. Men vad var det som liksom fick dig att börja skriva? Och tack så mycket, Henrik. Vad var det som... Jag är ganska nyfiken av mig, tror jag. Och när man är på det här området så är det ju så otroligt mycket ingredienser i samhället som kommer in på den här banan. Så att det är väl ett sätt att lära sig och försöka förstå hur världen fungerar. Det tror jag är det som är grundläggande. Plus att jag värderar då det vi har väldigt mycket. Mm. För det är så att du har din bakgrund i det militära. Du är officer i grunden. Jajamän. Ja. Och har varit i några utlandsmissioner. Stämmer det också. På Balkan. Ja. Men är numera egenföretagare i... Nu driver jag eget och gör underrättelseanalyser, kan man säga, åt främst företag. Mm. Och lite undersökningar och sånt där. Ja. Jag tänkte att jag skulle börja med, Johan sa precis innan vi började här, att du har varit både studerande här och lärare här. Och jag har också under en period varit studerande här, och det var på 2007. Och då när man pratade om säkerhet och säkerhetspolitik, då var det liksom en sak som var det absolut viktigaste. Det var våran generations absolut största utmaning. Och det var klimatet. Klimatet är det som vi gemensamt måste engagera oss i, och det är det vi ska hantera. Sen händer det en massa saker i världen. Och idag så är klimatet inte ens med i den säkerhetspolitiska diskussionen. Vad är det som händer i världen idag som liksom har kastat det här? Liksom, det händer liksom, vad är det som den främsta orsaken till att det helt har försvunnit? Ja, det är alltså rent akut så är det som händer i Ryssland, alltså med Ryssland ska jag säga. Men om jag får backa något steg där, alltså klimatutmaningarna är ju fortfarande ett stort säkerhetsproblem. Jag tittar ju då kanske inte så mycket på hur vi så att säga förebygger det, utan vill kanske mer peka på konsekvenserna av försämrat klimat med översvämningar som i längden leder till att folk flyttar på sig eller börjar slåss om resurser och sånt där. Så att man måste fortsatt hålla ögonen på detta naturligtvis. Den stora faktorn tror jag, det är informationssamhället. Det är det som är i grunden det som har skett, den där slaget igenom. Och jag tror att en hel del av det som händer med Ryssland har med regimens överlevnad att göra. Och det är en följd av att vi så att säga globaliserar och att samhället luckras upp så att säga i informationssammanhang. Alltså informationsmonopolet då som
Ryssland då traditionellt har haft eller försökt att ha, vare sig det har varit en sovjetstat eller Ryssland. Nu ser man ju det kommer tillbaks då med statlig propaganda i tv och sånt, och som är ju den medel som den vanliga ryssen lyssnar på, så att säga. Det är en reaktion på att information som är mer objektiv har blivit allt mer tillgänglig. Jag tänker om man kopplar till information, i synnerhet nu i Ukraina, så om vi håller oss till informationssidan. Vad är det liksom, vad har vi haft för ansvar i att den här utvecklingen som har skett i Ryssland? Har vi kunnat gjort någonting annorlunda, eller är det så att det som händer i Ryssland är Rysslands egen sak, och att vi helt enkelt får acceptera att det har blivit ett mer... Ja, det som händer i Ukraina är ju i första hand Ukrainas sak, så att säga. Mm. Men alltså man kan ju vända och vrida på det där på olika sätt. Vi har ju definitivt underskattat den ryska regimens, så att säga, villighet att använda militära medel. Och det hade man ju definitivt kunnat göra annorlunda. Mm. Att man verkar för att ha frihandelsavtal eller associeringsavtal med EU, det är ju absolut inget fel. Och det skulle man nog kanske inte ha gjort annorlunda, utan det är väl just den här underskattningen av villigheten att använda militära medel för att lösa konflikter som är underskattat, och det borde man definitivt gjort annorlunda. Och då pratar vi om en lång period egentligen som vi har kunnat se, och där man borde åtminstone kunnat se det här från 2008 framåt i alla fall. Va? Mm. Dessförinnan då, när du studerade här 2007, ja men då det händer grejer där bakom ytan, men då var man ju tvungen att vara jättespecialiserad för att förstå det riktigt. Va? Så att på ett mera ytligt plan så går det ju att förstå att man kanske inte riktigt hängde med där. Va? Men efter 2008 då borde man liksom ha haft en liten flagga här. Sen har du också en annan sak som man borde ha gjort annorlunda. Det är ju i det mer akuta perspektivet då när Krim hände, så är det ju väldigt tydligt, kan man ju räkna ut baklänges att vi då, och men vi räknar i oss bland västmakterna här, vi hade ju inte en aning om vad som pågick. Va? Och som var på väg att hända. Det vill säga att vi hade en övertro, skulle jag tro, på teknisk underrättelsetjänst. Och ryssarna har då under en följd av år efter Georgien arbetat upp en bättre skicklighet på att dölja sig. Och sen kom man bara som en hel överraskning för alla. Och det kan man se då, eftersom det inte fanns någon policy, för alla var ju tagna på sängen. För underrättelsetjänsten ska ju så att säga informera den politiska nivån så att de kan ta fram politik för olika händelseutvecklingar. Och den fanns inte på plats helt enkelt. Men så jag tänker, då i mitten på 2000-talet när jag började engagera mig i frågor om säkerhet, då var man ju ung och möjligen naiv när man tittade på Ryssland och nästan var trött på med den här liksom rysskräcken som fanns i samhället. Själv har man inte växt upp i ett samhälle där det har funnits något hot från Ryssland, utan man har växt upp i en helt annan värld. Men nu händer det här helt plötsligt, och någonstans så är jag ändå lite frågande kring att vi borde väl ha varit betydligt bättre på att se det komma. Är det liksom är det underrättelsetjänsten som har misslyckats? Eller är det den politiska nivån som har misslyckats? Ja, det är nog vi alla, var och en till man skulle jag säga. Det är ju ett känt psykologiskt fenomen att vi försöker liksom sortera in saker och ting utefter vad vi själva tycker. Och passar det inte så skjuter man bara ifrån sig den informationen. Det har jag upplevt många gånger yrkesmässigt, så att säga. Och gör det fortfarande även i näringslivet. Utan som jag sa tidigare, alltså jag var också väldigt optimistisk när det gäller Ryssland och började tveka just där vid 2008, men det var nog egentligen först 2011 som jag fattade, alltså jag är ingen Rysslandsexpert, men då 2011 då, för att när de annonserar det här gigantiska upprustningsprogrammet, då började jag känna så här, nej, det här är på väg åt helt fel håll. Och nu tycker vi här på ytan att det har lugnat ner sig lite i Ukraina. Jag säger att nu håller vi på, nu är vi inte i något postkonfliktsamhälle, utan nu är vi ett förkonfliktsepok. Liksom. För det här går åt höger på konfliktskalan just nu. Mm. Och det kan vi framförallt se på, hävdar jag då, med den här snappningen av den här estniska kontraspionageofficeren på estniskt territorium. Det är alltså en väpnad handling på territoriet på NATO-stat. Oerhört allvarligt. Och samtidigt så ökar också NATO den militära närvaron, inte minst i Ukraina. Nu är det stor övning på gång. Vad sänder man för signaler? Vad tror du att NATO kommer att kunna... Vad säger NATO? Vad har man för makt att agera? Alltså, Ukraina är ju inte medlem av NATO, utan har ju ungefär
tills nu då, tills precis nyligen ett liknande förhållande som vi själva har till NATO. Nu ska man inte överdriva just den här övningen, därför att den var ju faktiskt planerad sedan innan egentligen. Det hade ju varit mycket anmärkningsvärt om man hade ställt in övningen. Så att det här är ju ett sätt för NATO att visa att man liksom stödjer regimen i regeringen i Ukraina så gott man kan, så att säga. Utan det man framförallt gör nu, och det är ju det som blir intressant för vår del mest, det är ju att NATO för nu till då rotationsstyrkor till de baltiska staterna, till Polen, och flyger in förstärkta flygplan och sånt. Och då glider vi också på höger sida, alltså mot konflikt i skalan. Därför att här har man då större åtgärder för strategisk avskräckning, för det är det man sysslar med, va, på bägge sidor. Mm. Men hur... Jag tänker, det har ju varit mycket diskussion kring de här ekonomiska sanktionerna som Europeiska unionen inte minst riktar mot Ryssland. Men många säger ju att det inte alls är, får den effekten som man önskar. Och då blir ju istället frågan, vad är det då för metoder? Vad tycker du? Vad är, liksom, hur ska man hantera den här situationen? Alltså, nu är vi ju på något sätt i lite efterhand faktiskt. Va? Även om jag tycker att Europa kanske, eller EU, har agerat något starkare än vad jag hade räknat med. Men i och med att man har kommit till just de här sanktionerna kan man ju diskutera huruvida de har inte haft någon effekt, att de har avbrytit de ryska handlingarna, så att säga. Det har inte fått någon effekt på det ryska beteendet när det gäller deras uppträdande i Ukraina. Men det är ju väldigt svårt. Det gäller ju att komma fatt här. Va? Därför att jag tror att det är mycket psykologi i det där, att vi känner att är det här verkligen värt en konflikt? Va? Och det är liksom den... Det är nog den största förändringen, att vad är det vi är beredda att ta en konflikt för egentligen? För nästa gång är det någon annans tur. Va? Mm. Och det här kommer ju inte stanna här, utan nu bromsar man lite tempot och sen så hittar man på någonting annat. Vad jag såg precis när jag åkte hit, de första uppgifterna om att man har laddat upp någon form av styrka på Krim just nu, va, som börjar röra lite grann på sig. Och samma sak i Transnistrien. Så att de liksom... Ta fart och sen bromsar de och sen tittar de och sen tar de fart igen. Så det som kommer hända i Ukraina, det tar inte slut på länge. Mm. Och vad är de ryska motiven, upplever du? Så vad är det för drivkrafter som ryssarna har för att göra den här? Alltså, i grunden tror jag att det är, har en hel del med inrikespolitik att göra. Man har sett ett antal revolutioner uppträda, eller revolutioner, men alltså... där makten har blivit bortröstad eller störtad, oavsett om det har varit i Egypten eller hur det nu har varit, eller i Ukraina för den delen tidigare, Georgien och så vidare. Va? Man är rädd för de här sakerna, att det ska hända på hemmaplan, och då är det ett gammalt känt koncept. Det är liksom skapa en fiende och sen så samla folk kring detta. Va? Så att det tror jag är en väldigt stor faktor i det här. Va? Och sen åter någon sån här känsla av att drömma sig tillbaka till någonting som har varit. Frågan är ju bara, vad är det som de då drömmer sig tillbaka till? För det får ju jättestora konsekvenser. Är det till 1989 man vill ha? Eller är det 1917? Eller 1913? Alltså det, eller är det 1850? Vad vet jag liksom. Så att det, och på det sättet är Ryssland otroligt spännande. För där pågår det ju alltid en diskussion, så att säga. Är vi väst eller är vi öst? Och den dimensionen har ju blivit tydligare, så att säga, då, i politiken egentligen. Väst-öst-dimensionen. Igen. Givet att det är ett inrikespolitiskt problem i huvudsak, så hur ska vi länder, andra länder i Östersjöregionen eller i Europa, hur ska vi se på Ryssland idag? Ska vi se det som ett hot, eller hur ska vi förhålla oss till det? Ja, vi ska ju se det som en ökad risk för väpnad konflikt i vårt närområde. Och det är det vi liksom inte riktigt... Om vi talar om Sverige, vi har liksom inte riktigt fattat detta i gemen, att det är på väg, att det skulle kunna utvecklas i det hållet. Det finns ju andra scenarier också. Det är ju att eftersom, om jag nu har rätt i den här hypotesen, det vet ju inte om jag har, men om jag nu har det, att det här har med ganska mycket med inrikespolitik att göra, och det skulle så småningom, att man inte orkar upprätthålla det här, att det faller under sin egen tyngd, så att säga, då kan du ju få ett samhälle som helt plötsligt imploderar, va? Och då har du ju liksom ett sönderfall, och det är ju inte heller speciellt bra att ha i sin närhet. Va? Mm. Så att vi har nog all anledning att höja garden ordentligt, menar jag. Mm. Vi har precis kommit hem ifrån en, och med vi menar jag Folk och Försvar, var på en fortbildningsresa nu till
Lettland nu börjar på hösten. Och där är ju såklart liksom relationen till Ryssland är någonting som vi gärna vill fördjupa oss i när vi kommer dit. Samtidigt så märker man när man är i de baltiska staterna, nu var vi i Litauen också på en studieresa tidigare, att där är inte läget lika spänt, åtminstone inte i termer av hot eller rustning. Delar du den bilden eller är det... Vi använder ju ofta Baltikum som att vi har våran solidaritetsförklaring, må ända ensidig men ändå liksom en tydlig vilja, en tydligt uttryckt vilja att stötta. Och i svensk media så diskuteras ju ett väpnat angrepp mot Baltikum som en realitet eller i alla fall en möjlighet för ryssarna. Men den diskussionen upplever jag inte alls finns där på samma sätt. Är det så att liksom, svensk relation till Ryssland, liksom, är det något lite annorlunda än vad andra länder? Eller delar du den uppfattningen? Eller? Jag vet ju inte riktigt vad du har upplevt där tidigare när man pratat med företrädare för de här staterna. Framförallt just Lettland och Litauen så har de ju varit väldigt, väldigt oroliga. Mm. Men det är möjligt att ni stöter på en effekt av så att säga, den, framförallt de amerikanska så att säga, försäkringarna och uppträdet och allt agerande som pågår. Att man den vägen känner att ja, men det var nog rätt att vi gick in i NATO i alla fall. Då, för nu är vi nog safe i alla fall. Mm. Så att det är nog svårt. Jag tror ändå att den här kidnappningen då, som jag pratade om tidigare, det har nog skakat om dem. Men det skedde ju i Estland. Då. Mm. Mm. Min erfarenhet hittills har ju varit att estländarna har ju varit de som har haft så att säga mest självsäkerhet egentligen gentemot Ryssland. Men det kan ju vara på väg att ändras då. Mm. För i mångt och mycket så är det väl NATO-medlemskapet som är liksom grundbulten i många länders säkerhet i den delen av världen, Baltikum och även andra grannländer. Sverige står utanför. Är det här liksom någonting som är det dags att på riktigt lyfta NATO-debatt i Sverige eller klarar vi oss på egen hand? Ja, herregud, jättesvår fråga. Jag vill bara säga först att det är väldigt viktigt att vårt försvar, och då menar jag inte bara det militära försvaret utan hela försvaret, måste ju ha en sån sammansättning och sån kvalitet att den kan motstå påtryckningar i första hand. Och att den sen kan vara konfliktavhållande vad ska säga, i andra hand och först i tredje hand utforma så att säga, sitt, eller det som vi normalt sett ser framför oss när vi pratar om krigsmakt och sånt. Det vill säga att man utövar operationer och sådana saker. Men det är ju inte det som är det grundläggande syftet egentligen. Och där är det väl så att man... Det är väl mycket en fråga om timing tror jag när det gäller olika frågor och sånt här. Jag tror att vi i Sverige först måste ha en diskussion om vilken ambitionsnivå ska vi ha i det här. Och sen får man då säga att nej, men, ja, vi lägger skattepengar på detta för att upprätthålla den här nivån. Eller så säger man att nej, men vi lägger lite mindre. Och sen så får vi då söka en mera ett kollektivt försvar egentligen tillsammans med andra då. Och den diskussionen har vi ju aldrig riktigt på en grundläggande nivå, utan vi är ju alla fångade i våra liksom etiketter och våra sådana här ryggmärgskänslor inför olika begrepp och sen representerar det liksom. Antingen är det ondska eller så är det bara det goda liksom. Mm. Nu idag så fick Stefan Löfven möjligheten att bilda regering om jag förstått rätt. Vad har vi att vänta oss med en socialdemokratiskt ledd regering? Tror du att vi kommer vi att fullfölja den intentionen som man har haft i försvarspolitiken eller kommer man göra någon förändring i inriktningen? Ja, det hoppas jag verkligen att man gör. Därför man tog ju fram ett 2009-försvar för den tiden då när du satt där som student på FOS och tänkte på klimatgrejerna och internationella insatser och sånt. Den tiden är inte där och därför är inte det försvaret utformat för att det blir friktioner här i närområdet. Och då måste man ta ett omtag i det här. Och då kan man ju välja att se det på, som vanligt på olika sätt om man vill vara optimist eller pessimist. Jag tror inte man kommer komma upp i de ambitionerna som jag och Carl Bergqvist och Niklas Wiklund skrev om på DN Debatt. Det tror jag inte att vi inte kommer komma till. Men jag tror inte man ska underskatta att man känner liksom ett allvar. Och jag ser nog framför mig att exempelvis Miljöpartiet kommer att få rätta in sig i ledet om vi nu ska använda ett militärt begrepp. För att det är en sak att bedriva så att säga, oppositionspolitik. Det är en helt annan sak att ta ansvar för ett helt land. Då blir man liksom tagen av allvaret. Och då kommer man, det är inte deras viktigaste fråga utan det kommer de göra som
som så att säga politiken kommer komma överens om. Och jag tycker man ser att de har betonat redan under valnatten så hade ju bägge sidor, om vi nu talar om allians, den avgående alliansregeringen och Socialdemokraterna, uppe just försvaret som exempel på där man skulle samarbeta. Och då kommer man att börja den änden. För det ligger redan en överenskommelse och sen kan man diskutera ekonomiska nivåer där. Men att vi måste ha någonting annat än det här och snabba på takten också framförallt. Helt klart alltså. Får jag säga en sak till också? Ja. Där kan man då diskutera huruvida man skulle kunna gå in och göra ett uttag på den beredskapskredit som finns då för att komma till rätta med framförallt övningsproblem och även kanske viss inköp av nyckelammunition och robotar och sådana saker. Det i den politiska diskussionen, inte minst i valrörelsen, där dök det upp, förutom NATO-diskussion, så dök det också upp olika former av idéer om att man ska återinföra värnplikt och så. Väldigt mycket kommer att handla om Försvarsmakten i den allmänna debatten om rekrytering och rekryteringsproblematik. Men samtidigt så är ju inte kanske nödvändigtvis rekryteringen den största utmaningen Försvarsmakten har just nu, utan snarare kanske att behålla över tid och egentligen veta, så att säga, bygga den organisation som man nu har fått i uppgift att göra. Mm. Hur upplever du att, liksom, hur mår Försvarsmakten? Har vi någon förmåga att prata om idag, eller är det att vänta till 2020 innan vi kan börja prata om att vi har en förmåga som vi borde? Det är nog väldigt, väldigt olika i min bild, de olika kvaliteterna. Jag tror att marinen och flygvapnet har klarat den här omställningen bättre, därför att de har med sig det här egentligen sedan lång, lång tid tillbaks. Så att om man karaktäriserar det då, så flygvapnet, ja, de är de som kanske har gått bäst ur den här omställningen, men de kan också kanske se framöver en ganska stor omställning på den ryska sidan och deras flygstridskrafter som gör att relativt så räcker inte det här till kanske. Marinen då, eller flottan i första hand, den har också klarat, så att säga, omställningen ganska bra, men den har då ett kvantitetsproblem. Den är ju alldeles för liten i förhållande till vår långa kust och så vidare. Och sen armén då, som kanske har sina största problem i att få till en övningsverksamhet som gör att man lyfter. Och då blir det alldeles för mycket fokus, och där kanske vi har hjälpt till, jag i alla fall hjälpt till, och kanske sätta fokus på fel grejer, höll jag på att säga. Va? Vi brukar räkna lite grann hur många soldater man har fått in och såna här saker. Men den viktiga frågan är ju, kan man öva i förband? Det spelar ingen roll om vi får in 2000, det är inte det som är det viktiga, utan hur många kompaniövningar, hur många bataljonsövningar har vi gjort och såna här saker. Va? Och vi har ju inte övat i brigad sedan 2007 i armén, så där finns det ju ett kvalitetsproblem. För att, det var det jag skulle komma till, för att man ska få ut någon effekt av grejerna, då måste man ju uppträda liksom i styrkor. Och då är det både markstridsenheter, det är marinenheter och det är luftstridsenheter. För annars så kan man inte upprätta en styrka, och då får man liksom ingen uthållighet och man får ingen stridseffekt överhuvudtaget. Och där har vi långt kvar. Det kommer ta ett tag, och då gäller det att gasa. Ja, jag tror att vi har fått in lite frågor om det här och om andra saker också via mail innan och nu också på Twitter live, tänker jag mig i alla fall att det pågår en diskussion. Jag tänkte att jag skulle prata med Johan som jobbar hos oss också, om det finns några frågor från internet till att börja med, så ska vi ta lite frågor här inifrån också innan vi avslutar sen. Ja, vi har några frågor. En som har knutit direkt till det ni var inne på nu, från Skipper, som undrar om dagens försvarsmakt eller insatsorganisation är operativt relevant givet omvärldsläget, och det har det ju redan svarat nej på. Men på vilket sätt, alltså för en publik som har svårt att hänga med i svängarna, på vilket sätt är den då inte relevant? Och vad skulle behövas? Ja, den är alltså, A, den är inte färdig, så att säga, på det som jag sa. Den är inte övad i större enheter. Och den är då för liten, skulle jag vilja hävda. Det vill säga att 8 markstridsbataljoner, 7 örlogsfartyg, och det, nej, det funkar inte, det är för litet. Därför att det var framtaget för 2009-försvaret. Alltså för arméns sida var det ju fokus på att rotera och kunna upprätthålla. Och det var inget fel på det, för det var, man gjorde man en plan för, så att säga. Man måste komma ihåg att vi kommer därifrån. Jag tänker, man pratar ibland om liksom, vad ska vi dimensionera försvaret för? Och då pratar du om att det viktiga är att vi uppnår, som jag tolkar det, numerärer, så att vi kan verkligen öva förmågorna tillsammans och att vi inte är där idag. Men är det det vi ska dimensionera det för, eller är det något annat, så att säga? Är det något
Förut har man kanske dimensionerat mot ett invasionshot exempelvis. Ja, nej, absolut. Det är en bra poäng. Vi ser ju hur då exempelvis de icke-militära medlen då i det ryska krigstänkandet får, eller konflikttänkandet får, en allt större betydelse. Va? Och det var därför jag sa förut att jag menar hela försvaret. Va? Och där finns det ju massor med brister på den civila sidan. Det finns också brister i det militära instrumentet, för att vi är ju alla till mans liksom, att man tänker att vi måste ha fler ubåtar, måste ha fler Gripenplan, måste ha fler stridsvagnar, men det kanske ser lite annorlunda ut. Va? Mm. Och man ser ju nu exempelvis en sak som man kan fundera på, som det dröjde ganska länge innan åtminstone jag upptäckte, det var ju att vi hade ju mycket prat om det här med tillgänglighet, och sen var Georgienkriget då som ett exempel. Men vi pratar ju väldigt, väldigt sällan uthållighet. Så det vi har hamnat nu är att vi har ett försvar som, om vi pratar om idag, som inte har den tillgängligheten som statsmakterna säger att den ska ha. Och det har absolut inte den uthålligheten som kanske de flesta konflikterna kräver. Ukraina har alltså hållit på nu sedan i februari. Det är inte slut än. Libyenkriget, där flög alltså NATO med förstärkningar från några gulfstater. 10 000 flyguppdrag, så ungefär samma som i Kosovo. Kosovo tog 78 dagar och sånt där, det tog 6 månader. Så att, och det är vi inte dimensionerade för överhuvudtaget. Så att det finns mycket att ta i. Ska vi se om det finns någon fråga här inne? Ta här, varsågod. Ja, du pratade tidigare om Eston Kover, den estniska säkerhetsofficeren som fördes bort i början av september av ryska styrkor som satt rött. Vissa har talat om det här som ett form av paradigmskifte. Håller du med om det, och om så, kan vi se den här typen av operationer med vanliga, alltså ryska styrkor in i andra länder, framförallt NATO-länder? Är det en ny realitet? Ja, det är definitivt, alltså det är en jättestor förändring. Att gå in och med väpnat våld föra bort någon, det är en jättestor förändring. Och det var det jag tog som ett exempel på att vi är på väg åt höger. Vi måste förstå det liksom. Och det här är en jättetröskel som man klev över här. Man gjorde det dessutom några dagar efter president Obama hade varit i Tallinn och sagt att vi är musketörer allihop här. Va? Så att det där är väldigt allvarligt, och jag hoppas verkligen inte att det fortsätter. Men det gäller nog att bereda sig på både det ena och det andra. Sen kommer man då göra det här. Jag skrev nyligen en artikel på en amerikansk blogg här om detta. Va? Får bara lägga någon minut på det här. Va? Det som händer nu, det är att man kör liksom en flod av information ut i kvantitet. Va? Så vi då som publik, vi blir helt översvämmade med information. Och våra hjärnor, de är precis som förut. Så vår förmåga, det blir alltså bara svårare och svårare att vara människa och ta emot all den här informationen. Och varje gång det händer någonting då, så kommer det något som verkar vara lite halvförnuftigt sådär, som pekar i en annan riktning. Och sen kommer det en hel fullständig konspirationsteori från sidan. Va? Så du får tre stycken informationselement. Vad du får rapporterat från västlig media, någon som planterar någonting som är verkar vara lite så här halvrimligt, och sen någonting helt förfärligt. Va? Och sen ska du sortera det där, så du alltså översköljda kvantitet. Och sen samtidigt så har ju då de medier, professionella medier som finns här, de har ju väldiga faktakrav på sig själva. Det är liksom de flesta tidningarna i Sverige är ju ganska noga med fakta, va? Och vissa är fruktansvärt noga, för de har mycket resurser och hinner kontrollera fakta och gör sitt bästa och försöker vara professionella, va? Men i och med att du inte har några märkningar, i och med att du inte har några du har de här förnekanden, du har övermålningar och alla möjliga, och du skapar separatister och sådana saker, då kan du inte skriva ut att det här är Ryssland som gör detta, utan då blir det proryska separatister och så vidare och så vidare. Så då blir vi översvämmade även, eller inte översvämmade, vi får utmanade kvalitet också. Och då innebär det att det som händer då är att våra reaktioner, det försenas. Mm. Därför vi får sortera massa information, och sen är det ju så, men kan vi verkligen säga att det är så? För det, när vi säger det, då ställer det ju krav på att vi gör någonting. Alltså det är en jätteskillnad så länge vi kan säga, ja men det där är separatister, eller rättare sagt, det där är Ryssland. Och då är man innanför våran beslutscykel egentligen med detta. Så att det där är jätteallvarligt. Jag tänker, nedskjutningen av det malaysiska flygplanet var ju en sån sak som
kommenterades väldigt tidigt från politiskt håll. Inte minst vår egen utrikesminister var ju väldigt tydlig med att också tidigt säga att det är en nedskjutning, det är frågan. Ja. Jag tänker också att när vi har kunnat konstatera de här sakerna. Du säger att det är en förskjutning till höger, men det finns ju också det här som du också har sagt, att för vad är det värt att bryta ut i fullskala eller i större konflikt? Mm. Så att säga. Men det har ju ändå skett ett par ganska rejäla övertramp. Ja, alltså det är ju länders suveränitet som tydligt har gått brytits emot, nu senast då Estlandsfallet, Ukraina såklart i synnerhet, men också det här malaysiska flygplanet. När går gränsen då? Ja, det är olika för olika regeringar. I den här artikeln som jag skrev till den här amerikanska bloggen, där hävdar jag bland annat att en sak man skulle göra, det är det man gjorde på 80-talet. Det vill säga att man utvisade mängder med ryska underrättelseofficerare som finns i våra länder. För att skicka liksom en signal att vi accepterar inte det här, och dessutom så ja, man rumlar om i systemet, va? De får de skicka hit nya och sen det blir jobbigt. Va? Det är en sån typisk, alltså har vi den typen av konflikt just nu, då är det på den nivån man är. Va? Och då är det en sak som man skulle kunna göra. Det där med MO17 och alla de här sakerna och målningen, då är det så här att våra regeringar, de vet ju att det var ungefär vad som har hänt. Va? Och i den meningen så är det bevisat att det är Ryssland som är inne i Ukraina. Däremot så är det ju inte så att eftersom vi då har det här från underrättelseinformation, så vill man ju inte avslöja vilka metoder och vilken förmåga man har. Därför kan man ju aldrig presentera det i en domstol. Så det blir väldigt svårt då i den meningen, alltså att precis som man gör i domstolar. I domstolar prövar man ju bevisning för det man säger. Va? Det kan man ju aldrig få ut i det öppna då. Utan det vet våra regeringar istället, och då får man lita på våra regeringar helt enkelt. Ska vi ta någon avslutande fråga härifrån om det finns någon? Vi har en fråga där nere. Ryssland utsätts ju nu för sanktioner som jag har pratat om. Och det påverkar ryska företag, import och export. Sker någon reaktion nu i det ryska samhället? Och i så fall, hur känslig är Putin för hemmaopinionen? Jag tog faktiskt del av en opinionsundersökning igår faktiskt om detta. Som säger att det ryska folket känner inte att det personligen kommer drabba dem som individer. Det var väldigt intressant, och det var ett renommerat institut i Ryssland som har gjort det här, som håller på med sånt, som dessutom nu riskerar att bli deklarerade som utländska agenter, även de för övrigt. Alltså jag tror inte man jag kan ha fel här, jag är ju ingen ekonom, men däremot så kan jag ju titta på ekonomi ur strategisk synvinkel, va. Och det ingår och är integrerat i de ryska doktrinerna att ta hand om, så att säga, ekonomisk krigföring. Och backar man då några steg och tittar på vad de har gjort, så har de amorterat ner sin statsskuld väldigt, väldigt mycket. De har köpt guld väldigt, väldigt mycket. Så de har alltså en hel del likvida medel. Och sen har de då gjort den här affären med Kina när det gäller energileveranser. Med ett icke-offentliggjort pris, antagligen därför att det är ganska lågt, men då får du ju en framtida betalningsförmåga. Så du kommer tillbaks från Peking in i Moskva och sen säger du att titta här, jag har ett avtal. Och jag menar, om jag skulle få ett uppdrag av Volvo i 30 år, då skulle jag kunna knalla in på Handelsbanken och säga så här: hej, jag har fått ett uppdrag av Volvo i 30 år, kan jag få låna lite pengar? Kan jag få slåss på kredit? För krigföring sker oftast på kredit, och det är ju det som innebär då att det de har gjort, i och med att de har amorterat ner statsskulden, det är ju att de har ett väldigt stort kreditutrymme. Det är ju det de har skaffat sig. Medan vi istället då, som har en ganska hög skuldsättning och dessutom extremt låga räntor, vi har ju liksom inget kreditutrymme alls egentligen. Så att det där får man nog passa sig för. Jag tror inte alls på dem som säger att det är så dåligt. Alltså det finns massor med problem i Ryssland, och oljepriset vill de ha på en viss nivå, och det strömmar ur kapital och såna här saker, men de är rustade för detta, och de är dessutom mentalt rustade för detta. Därför att gick det ryska samhället sönder, utbröt revolution under 90-talet när ekonomin gick så där, eller överlevde det ryska folket och känner nu att de har fått det bättre och bättre och bättre och bättre, om de nu skulle backa tillbaka 25%, kommer de se det, uppfatta det som att här, nu är det dags att gå ut på gatan och välta Putin? Jag är inte så säker på det, inte än i alla fall.
Jag tror att vi avrundar här helt enkelt. Det är ett superspännande samtal som vi såklart ska kunna fortsätta länge till. Vissa av oss som är här kommer ju ha möjlighet att fortsätta samtalet sen även efter det här. Till er som har följt det på webben, vi kan säga det att förra gången så följdes det här ungefär av 60 personer som tittade under tidens gång och sen ungefär av 200 personer som har tittat i efterhand. Så att ni 20 som sitter här är såklart på första bänk, men sen finns det också massa där ute som följer också. Så stort tack för alla som har velat komma hit och titta. Stort tack till Försvarshögskolan igen och Försvarshögskolans kår. Och absolut största tacket såklart till Johan som tog sig tiden att komma hit. Tack så mycket. Tack så mycket.